Använd alltid flytväst på sjön. Varje år beger sig tusentals människor ut på sjön med båt. De flesta kommer tryggt tillbaka. Men det händer allt för många olyckor. I de flesta fallen så användes inte flytväst. Det är så lätt att tänka, sånt händer inte mig, sånt händer bara andra. Men gör det till en vana. Ha alltid flytväst på när du är på sjön. Det är ett krav att det finns passande och godkända flytvästar för alla ombord i båten. En riktigt trevlig sommar och gott sjövett önskar Ålands sjöräddningssällskap.